Linda Åsberg, BK Loken, som kan möta inblock Therese Karlsson, Skurups BK. Och första matchen är match nummer 32 på matta B.
Där får vi se IHL-trikå. Cecilia Skoglund, Domnarvets BK. Blå trikå har vi Anna Holm, IHL Sparta. Vi börjar med Therese Ringstad-Grillet som är storstormen. Ägaren till en röd golf med PBS 252. En röd golf, PBS 252, flyttar bilen omedelbart. De kommer inte in med brandbilar eller ingenting. Vi har en seger på Matan Ade Lilla Åsberg i rött som vi